Då, 1986, var han dåvarande statsminister Olof Palmes livvakt. Men på mordkvällen den 28 februari var inte livvakten Jan-Erik Hane med när Olof Palme och hans fru Lisbeth gick på bio. Vår reporter Ann-Marie Lindqvist träffade livvakten i hans hem i Nybrostrand nu under förmiddagen. Och han kommenterar de nya beskeden om Palmeutredningen där alltså den så kallade Skandiamannen pekas ut som skyldig till Malmövårdet. Så här kommenterar han. Min kommentar är att utredningsledningen vill ha ett avslut på den här utredningen. Man vill inte hålla på i all evighet och älta olika antaganden fram och tillbaka, utan man har kommit fram till det man anser var troligast. Är du förvånad? Ja, jag är lite förvånad därför att det förekommer så förfärligt många misstänkta och icke-misstänkta personer kring makarna Palme. Och därifrån till att få en brottsmisstänkt är steget ganska långt. Trodde du att mordet överhuvudtaget skulle lösas? Nej, det trodde jag inte. Jag trodde att de här antagandena och spekulationerna skulle vara så pass många utan att för den skull någon av de här personerna som blev aktuella skulle kunna antas vara en gärningsman. Hur viktigt är det att du får ett avslut, tror du? Ja, det är ju viktigt för inte bara undersökningsledare och undersökningspersonal, utan det är väldigt viktigt för hela svenska folket, tror jag faktiskt. Därför att väldigt många vill bara ha ett slut på detta ärendet. Jan-Erik Hane, den här kvällen i februari 1986 var du jour. Varför var du inte med på bio? Vi var bara med vid de tillfällena som den personen som vi jobbade med hade någon uppgift att fylla eller något arbete att utföra. Och då skulle vi vara närvarande för att skydda vederbörande. Det här var ju en annan tid, 1986. Hur ofta hände det att Olof Palme och hans fru Lisbeth gjorde saker på egen hand, på eget bevåg? Ja, det hände ju någon gång då och då, men inte allt för ofta. Att det visade sig att han var ju ute själv och hade andra arbetsuppgifter på sig, för sig. Du hade jour, du var inte med, men vad tänkte du när du hörde att Olof Palme blivit skjuten? Ja, för det första så måste jag säga att jag blev mer eller mindre chockad när jag hörde det. Därför att vi hade ju pratat om i gruppen att någonting sånt kunde ju inträffa även i Sverige. Och att vi skulle kunna räkna med att bli utsatta för detta. Men det är ju så att man vill ju inte tro det värsta. Utan man tror ju att det där händer aldrig oss. Vad tror du hade hänt om du och din kollega hade varit vid Palmes sida? Ja, vi vet ju inte idag vad som verkligen hade hänt. Men om man tänker på att andra attentat ute i Europa, de hade utspelats, om jag får uttrycka det på det viset, på ett sätt så att man visste inte vem som utförde attentatet. Och beroende på det så kunde man inte avgöra om exempelvis gärningsmännen tar livet av livvakterna först och sen kidnappar objektet eller gör tvärtom eller mördar allsamman.
Det är ju fullständigt omöjligt att dra någon slutsats om vad som ska hända. Men vi räknade ju med att om vi hade varit med så hade vi ju i alla fall haft en 50% chans att Olof skulle överleva. Hur mycket har du tänkt på detta i alla dessa år? 34 år? Jag kan inte säga att man har tänkt på det varje dag. Men då och då så kommer det ju upp för en att man undrar hur hade det egentligen sett ut om vi hade varit med? Hade du klarat dig? Det vet jag inte. Vi hör mer från livvakten John-Erik Hane om bara en liten stund. Från början trodde jag ju det. Ja, vad var det som du tyckte gick fel i början av utredningen? Ja, jag tyckte det var ganska mycket. Dels var det att Stockholms polisdistrikt hade ju en samling mycket kvalificerade brottsutredare när det gällde grova brott. Och de anlitades inte. Och utöver det så tycker jag att man agerade väldigt vidlyftigt på brottsplatsen i inledningsskedet. Man spärrade inte av ett så pass stort område som man hade gjort idag exempelvis. Och det gjorde ju att man kunde ju riskera att hitta bevis kanske utanför avspärrningsområdet. Hur pratade ni om det, ni Säpovakter? Ja, vi pratade ju sinsemellan naturligtvis om olika aspekter på utredningen och på vilket sätt det skulle kunna gått att bedriva en utredning. Framförde ni kritik? Nej, det gjorde vi inte, för det var liksom inte vår business. Det låg inte på vårt bord att hålla på med och lägga oss i utredningen på det viset. Idag har alltså Skandiamannen Stig Engström pickats ut som Olof Palmes mördare. Han har avlidit. Förundersökningen har lagts ner. Vad säger du om det? Ja, det verkar ju som att utredningsledaren och åklagaren har kunnat komma fram till att den här mannen Stig Engström är den som man inte kan gå runt på något sätt och frita sig från. Utan där föreligger tydligen ett visst antal misstankar mer än hos någon annan. Tror du det är troligt att det är han? Det är svårt att avgöra om det är troligt eller inte troligt. De har i alla fall kunnat konstatera att där föreligger minst problem med att täcka honom, och han har mest misstankar mot sig av de personerna som har varit aktuella. Och det har blivit ett avslut? Det har blivit ett avslut. Vad tänker du om det? Ja, det är skönt för alla inblandade parter faktiskt. John-Erik Hane, du har varit livvakt åt många av de högsta politikerna i Sverige. Hur var det att vara livvakt för Olof Palme? Det var ett bra jobb faktiskt, för att han var bra att jobba tillsammans med. Och jag har inte den kännedomen om Olof Palme, hur han var innan jag lärde känna honom. Men sen jag lärde känna honom så konstaterar jag att han var en väldigt trevlig person att jobba tillsammans med. Och han kunde vara helt annorlunda än vad man inbillar sig när man, om man sitter och läser om honom eller om man tittar på honom i en tv-ruta. En personlig blick på Olof Palme där från före detta livvakten John-Erik Hane. Intervjuad av Ann-Marie Lindqvist i förmiddags.